Vi ska gå vidare till USA där bland annat Trumps miljardbot varit i fokus. Igår så sänktes ju borgensumman från motsvarande nära 5 miljarder till knappt 2 miljarder kronor och deadline förlängdes med 10 dagar. Niklas Ekdahl är med oss. Hur ska Trump få fram de här pengarna? Med Donald Trumps mått så hade han en ganska bra dag igår när han fick den här 2/3 rabatt på den här säkerheten då som han ska betala i det här bedrägerimålet, kan man säga, där han har blåst upp sina tillgångar. Och när det nu kom ner då till bara 175 miljoner dollar så tror ju de flesta att han kan skrapa ihop det hyfsat lätt med hjälp av andra eller egna tillgångar. Och framförallt det som var viktigt för honom är att han slipper den här utmätningen då, som verkligen hade kunnat syna hans finansiella ställning och tillgångar som ju sannolikt är ganska uppblåst då. Och det hade ju varit politiskt besvärligt för honom också eftersom hans framgångar som affärsman är liksom hans stora selling point så att säga. Mm. Just det. Men så hur påverkar det här chanserna för presidentvalet då? Det har kommit fler nyheter kring Trump den senaste tiden så att säga. Ja, det är den stora frågan. Det kommer ju då ett brottmål som sätter igång om 3 veckor den 15 april. Och det är första gången i historien som en person som har varit president är åtalad i ett brottmål, så att ingen vet ju riktigt hur det här kommer att påverka då. Framförallt en tiondel av väljarna som är rörliga mellan partierna. Det var ju uppenbart att Trump ville skjuta det här målet också framför sig till efter valet. Det är ju genant för honom privat. Det handlar ju om då den här mutan som han använde kampanjpengar för att betala en porrstjärna då, Stormy Daniels, för att hon skulle hålla tyst i samband med valet 2016. Politiskt är det lite svårare att se hur det här slår då, därför att hittills har det varit så att all galenskap gynnar ju Trump på något sätt, och det här kommer att bli en extrem cirkus i New York då om 3 veckor, och allt som liksom leder bort uppmärksamheten från Joe Bidens framgångar med ekonomin verkar kunna gynna Trump, åtminstone med hans egna kärnväljare. Okej, så det kan vara positivt till och med. Ja, han försökte ju skjuta det framför sig, så att det är klart att han ville bli av med det. Men hittills så har ju all sån här liksom galen uppmärksamhet varit till hans fördel, och han kommer ju försöka använda det här också. Och det här caset då med den här liksom mutan till Stormy Daniels är ju en total bagatell jämfört med det här mål som kommer senare, som handlar om liksom statskuppsförsök och stormningen av kongressen då, som är liksom det värsta kuppförsök USA har varit med om sen inbördeskriget för 150 år sedan. Så att det är verkligen, verkligen högt och lågt där. Och det gynnar ju Trump på ett sätt, det här att de här sakerna liksom blandas ihop så att säga. För många väljare så är det här bara ett brus liksom, där ett försök till statskupp hamnar på samma nivå då som att han hade en förbindelse med den här porrskådisen. Mm. Men hur står sig Biden i allt det här då? Du var inne på hans ekonomiska framgångar. Får han cred för det? Nej, hittills har han ju verkligen inte fått det. Alltså, USA har ju haft sen 2019 då en ekonomisk tillväxt på runt 8%, som är dubbelt så mycket som eurozonen, 10 gånger så mycket som Japan. Så det har gått fantastiskt bra för USA, och till stor del också tack vare Bidens politik då, den här krockkudden under pandemin, stimulanserna till infrastrukturinvesteringar och grön omställning och allt det här. Men hittills har han ju inte fått någon politisk cred för det. Han är nästan unikt impopulär, kan man säga, så här långt in i mandatperioden. Men fram till valet nu i november så är det självklart så att hur ekonomin utvecklas med liksom räntor, matpriser, jobbmarknad, börs och så vidare kommer ju ha en väldigt stor betydelse. Och det ligger ju till stor del då i centralbanken, Feds, händer också. Så de har både liksom marknaderna och presidentvalet i sina händer, kan man säga. Mm. Jag funderade även på relationen med Israel. FN godkände ju en resolution om vapenvila häromdagen. Skillnaden, det är ju inte den första, men skillnaden här är väl att USA nu inte lägger in ett veto. Hur påverkar det?
Precis, det var ju igår till och med. Och det var ju en skärpning av den amerikanska politiken då, att man släppte fram den här resolutionen om vapenvila. Och det fick ju genast effekten att Israel ställde in ett besök i Washington, då, Netanyahu. Så att den här sprickan mellan Biden och Netanyahu, den växer ju timme för timme. Därför att det är ju oerhört besvärande för Biden-administrationen, det som händer i Gaza nu. Det är ju en katastrof redan som ser ut att kunna bli ännu värre då när Israel laddar upp för den här sista offensiven mot den sydligaste delen. Och dels är det ett problem för Biden i presidentvalet. Han har många väljare som är ungdomar, radikaler, många muslimer också i viktiga stater som Michigan till exempel, som är oerhört upprörda över att Israel backas upp av USA i det här. Men sen är det också en uppenbar risk i Mellanöstern att det här eskalerar då. Den fronten har ju redan liksom flyttats ut då till Libanon där Hezbollah har hundratusentals missiler riktade mot Israel. Vi har Jemen då där de här Houthi-rebellerna stoppar sjöfarten i Röda havet. Och båda de här fronterna är ju, beror ju ganska mycket på Iran som stöder de här rörelserna. Och i värsta fall så skulle det kunna dra in USA då i ett krig med Iran. Och det vore ju inte bara en ännu större mänsklig katastrof, utan det vore också väldigt besvärligt för världsekonomin med högre oljepris och fler flaskhalsar då i världshandeln. Så att för Biden är det extremt angeläget, både inrikespolitiskt och säkerhetspolitiskt, att få stopp på det här dödandet i Gaza då, och få in humanitär hjälp. Mm. Just det. Och hur ser du på sannolikheten att konflikten eskalerar? Ja, men det är väldigt svårt förutsägbart. Hittills har ju Iran varit någorlunda försiktiga då, för att de vill inte ha ett öppet krig med Israel och USA. Men samtidigt är ju de här gerillarörelserna då som man har beväpnat ganska oberäkneliga. Och ju värre situationen blir i Gaza, desto större risk att både de här Houthi-rebellerna i Yemen och Hezbollah i Libanon går all in, så att säga. Och även Israel är ju, och Netanyahu är ju en osäker faktor i det här lite grann. För de betraktar ju definitivt Iran som ett existentiellt hot redan från början. Det var ju också Iran som beväpnade Hamas som begick de här terrordåden då förra året som startade alltihopa. Och så att både Israel, Hezbollah och Houthi-rebellerna skulle kunna dra in USA i en konflikt med Iran som skulle få då väldigt allvarliga konsekvenser förstås. Mm. Men det pågår ju också ett krig i Ukraina. Hur påverkar det? Hur förhåller man sig till det och hur påverkar det nu inför presidentvalet? Ja, den här amerikanska hjälpen till Ukraina har ju liksom fastnat i kongressen i ett internt bråk då mellan republikaner och demokrater. Och där är det ju tydligt att det också står väldigt mycket på spel i presidentvalet förstås, eftersom Donald Trump har sagt att man mer eller mindre ska dra tillbaka det här stödet till Ukraina då. Så Biden har ju varit väldigt tydlig, och det är också osäkert såklart vad som händer nu efter det här terrordådet i Moskva. Hur mycket Ryssland kommer att utnyttja det för att öka sin mobilisering, trappa upp mot Ukraina. Så det är ju en sån här extrem osäkerhetsfaktor som lite grann försvinner i det här allmänna nyhetsflödet också, eftersom det bara fortsätter. Mm. Men hur skulle du sammanfatta då? Vad blir de ekonomiska skillnaderna om det blir Trump eller Biden som väljs nu? Ja. Alltså, USA är ju inte bara världens största ekonomi och enda supermakt, utan de är också världens största drama queen, kan man säga. Och där brukar ju marknaden vara ganska bra på att liksom separera det här dramat och underhållningen från ekonomiska fundamenta. Och det var man ju då efter valet av Trump förra gången, som ju var en politisk chock för de flesta. Men marknaden tog det ganska lugnt. Man fokuserade på Trumps skattesänkningar i princip. Den här gången är ju risken lite grann den omvända, så att säga, att man underskattar
konsekvenserna om Trump skulle bli vald igen. Alltså både Trump och Biden är ju en slags ekonomiska nationalister, får man säga. Men Trump är ju mycket mer sugen på handelskrig och drastiskt höjda tullar då, framförallt mot Kina, men också på all import. Så att det skulle ju få ganska dramatiska konsekvenser. Sen har vi då Ukraina-kriget, att Trump skulle dra sig tillbaka från Europa. Och den här möjliga turbulensen i USA förstås, när Trump, en ny president Trump, ska liksom hämnas på statsapparaten då, va? Det är ganska många som varnar till och med för att en del liberala stater skulle kunna försöka lämna unionen i en sån situation. Det skulle vara som inbördeskriget på 1800-talet då slavstaterna lämnade, fast liksom tvärtom. Så det kan ju bli otroligt allvarligt. Och även tror jag från ett finansiellt ganska krasst marknadsperspektiv så kommer en president Trump att bli dyr på många sätt. Politiskt är det ju uppenbart att säga att demokratin är i fara och så. Mm. Vem tror du på? I dagens läge är det många som tror att Trump faktiskt skulle kunna vinna. Sen är ju frågan då hur de här rättsprocesserna, hur det påverkar den här tiondelen av väljarna som är rörliga. Och det verkar som att det kommer att koka ner till kanske 6 delstater eller så, och kanske bara några 100 000 röster. Och förra gången Joe Biden vann till exempel Wisconsin med bara 20 000 röster, alltså 0,013% där. Så att marginalerna kan ju bli otroligt små. Och eftersom det aldrig har varit ett sånt här läge med såna här galna rättsprocesser mot en kandidat, så är det oerhört svårt att veta hur det slår. Men sen ekonomin och hur det här Gaza-kriget som sagt utvecklas, gränsen mot Mexiko, invandringen där. Där ska man ha i åtanke också, att apropå ekonomin, att det här att USA har haft så bra efterfrågan, alltså både hushåll och företag och investeringar, det är kanske inget mysterium i ljuset av alla de här stimulanserna och underskotten. Men det stora miraklet är ju att utbudet har hängt med i detta. Och det är dels produktiviteten som har ökat jättemycket, men sen är det ju också invandringen just, som ju bara är liksom en negativ faktor i det här valet då, va? Jag tror att förra året så kom det runt 3 miljoner invandrare till USA. Nästan alla jobbar, och de har ju i högsta grad bidragit till att produktiviteten så att säga har hängt med. Och det är därför man har kunnat få ner inflationen då, typ från 11 till 3%, liksom, som i princip ingen hade väntat sig. Men det kommer vara svårt för Joe Biden att liksom föra in invandringen som den positiva faktor det är i ekonomin. Utan det är ju bara en hotfull faktor i relation till Trump då, som lovar ännu tuffare tag då mot den här gränsen mot Mexiko. Där. Mm. Ja, intressant. Vi får se hur det utvecklar sig, helt enkelt. Fortsätta följa det här. Stort tack för att du var med oss, Niklas. Det var allt från EFN Direkt för idag, men vi är tillbaka vid samma tid imorgon. Tack för att ni tittade.